Minulla on kunnia ja ilo kutsua Antti Tuuri jälleen meidän vieraksemme. Olemme, onko siitä nyt 2 vuotta silloin, kun sulle tuli se Tangopojat? Ja nyt tämä Aavanmeren tuolta puolella on sitten jatkoa. Siinä kyllä vähän hypätään kertomuksessa, että nyt ollaan sitten jo toisessa sukupolvissa. Ja Pia-Mari Suomela, kiitos sinulle, että olet jälleen haastattelemassa. Olkaa hyvä. Studio eilen näyttämö on teidän. Ja tässä on, sä haluaisit kans tämän minkin. Joo. Tervetuloa tosiaankin ruotsinsuomalaisille kirjamessuille, Antti Tuuri, uudemman kerran. Kiitoksia, kiitoksia. Sinulla on tosiaan... Sinulla on tosiaan ihan mahdoton ura jo takana ja vielä käynnissä. Olet kirjoittanut yli 80 kirjaa, enimmäkseen fiktiota, mutta sinne mukaan mahtuu myös tusinan verran tietokirjoja. Ja sitten on vielä elokuvakäsikirjoituksia, kuunnelmia ja opera-librettojakin jokunen. Muistatko itse kaiken, minkä olet kirjoittanut? No en nyt ehkä tietysti ihan tarkasti, että ihmiset kun joskus tulee vastaan ja kysymään, että mistä sä sen ihmisen, joka sinä kirjassa teki sitä ja sitä, niin löysit, niin täytyy oikein muistella, että onko mulla ollut semmoisia ihmisiä Venäjän kirjoissa. Okei. Ja nyt tosiaankin tänä vuonna on ilmestynyt uusi kirja Aavanmeren tuolla puolen, joka on itsenäinen jatko-osa tälle Tangopojille, joka tuli 2 vuotta sitten. Ja tämä Tangopojat, kun käsitteli enemmän tällaista suuren muuton aikaa ja ensimmäistä muuttajapolvea, niin tämä itsenäinen jatko-osa on tosiaankin niin kuin sillä tavalla kytköksissä tähän Tangopoikiin, että samoja henkilöitä on mukana, mutta on uusi sukupolvi, toinen ja kolmas sukupolvi on tässä uudemmassa kirjassa vahvemmin esillä, toki myöskin tämä muuttajasukupolvi myöskin niin kuin muistojensa kautta, mutta että mikä sai sinut pistämään, että laitoit tämän jatko-osankin tekeille? Mä haastattelin hyvin paljon väkeä tuohon Tangopoikiin aikoinaan Sjövdessä ja vähän siellä sun täällä ja tutkiskelin arkistoja sen materiaalin löytämiseksi. Ja tämä Tangopojat lähti oikeastaan liikkeelle siitä, kun ihmiset niissä haastatteluissa, niin monet kertoi niin vahvoja muistoja niistä suomalaistansseista 60-luvulla ja 70-luvulla ja sitä, miten tärkeät ne oli heille silloin. Oltiin oltu Ruotsissa vasta muutamia vuosia ja hyvin monet käytti sitä samaa kuvaa, että ne oli ainoita paikkoja, missä voi oikein olla oma itsensä. Että ei tarvinnut pelätä, että pitääkö sanoa shuu jossakin tai jotain muuta. Ja kun niitä juttua tuli niin paljon siitä tansseista, niin mä niin lopun lopuksi uskoin, että kyllä tämä on ollut hyvin tärkeä asia ihmisille täällä silloin. Ja kun mä muistin, että mun äidin yksi sukulainen, jolla oli tanssiorkesteri Pohjanmaalla 60-luvulla, niin tuli sitten Härnösandiin ja jäi sinne ja soittelikin siellä tansseja, niin mä ajattelin, että kyllä mun täytyy lähteä kehittämään tämmöistä tanssiromaania, tai jossa on niin yhtenä pääjuonena on tämä tansseissa soittaminen. No, kaikkea muutakin tutkin siinä tietysti, tai kaikkea muutakin tuli vastaan kuin pelkkää tanssimista 60-luvulta. Ja yksi asia, mitä hyvin monet kertoi myös silloin, oli nämä taistelut näistä suomenkielisistä kouluista ja suomenkielisistä luokista ja siitä suomenkielen säilyttämisestä 80-luvulla ja myöhemminkin. Ja sitäkin siinä tutkiskelin. Ja ajattelin sitten, kun Tangopojat oli ilmestynyt, että mä lähden vähän katsomaan, että mitä sillä rintamalla tapahtui. Ja menin ensimmäiseksi vuonna 2016 tuonne Upplands Väsbyyn suomalaiseen kouluun haastattelemaan rehtoria, joka kertoi, että kouluun oli vähän aikaisemmin heitetty Molotovin koktail ikkunasta sisään. Ja musta se oli jotenkin niin aivan niin kuin semmoinen symbolinen kuva siitä, miten 60-luvulla Ruotsi otti vastaan suomalaisia ja muitakin maahanmuuttajia, jotka suorastaan värvättiin tänne töihin. Ja nyt yhtäkkiä tilanne onkin muuttunut tämmöiseksi, että Molotovin koktaileja heitetään kouluihin. Tietysti poltetaan autoja ja tehdään kaikkea muutakin tämmöistä. Ja rehtori sanoi, että se ei ollut kohdistunut suomalaisiin se pommiheitto, vaan nämä äärioikeistolaiset, jotka olivat sen pommin heittäneet, olivat luulleet, että sinne kouluun tullaan majoittamaan maahanmuuttajia, jotka tulee siis Välimeren eteläpuolelta.
Mutta että se, jotenkin se kuvasi musta sitä tilannetta ja ruotsalaisen yhteiskunnan kehitystä niin, että mä lähdin sitten kirjoittamaan romaania, joka tapahtuu sinä päivänä, kun se Molotovin koktaali sinne heitetään. Se on yhden päivän romaani, mutta siihen sitten sidoin koko sen vanhan sukupolven tarinat sieltä Sjövedestä ja muualtakin ja kaikkien näiden sukupolvien tarinat. Ja sillä lailla sain useamman henkilön kertomana tämän romaanin muodon. Niin tosiaankin tässä romaanissa on sillä tavalla läsnä niin kuin useampi aikakausi, vaikka se tapahtuukin niin kuin nykypäivänä, että se on jonkinlainen tällainen ruotsinsuomalaisen lähihistorian ikään kuin pikakelaus, että siellä on monta semmoista asiaa, jota on ruotsinsuomalaisille tapahtunut. Ja yksi asia muun muassa tästä on nämä koululakot, jotka ehkä täällä moni muistaakin, kun 80-luvulla oli vielä koululakkoja, kun suomalaiset vanhemmat oli huolissaan suomen kielen opetuksen jatkuvuudesta. Niin miten sinä kuvaat tätä koululakkomuistelua tavallaan aika yksityiskohtaisestikin, niin miten tähän asiaan törmäsit? Siitähän on olevassa hyvin mielenkiintoiset arkistomateriaalit Eskilstuna Ruotsin suomalaisessa arkistossa, että siellä sitä tietoa Ruotsin suomalaisuudesta on kilometritolkulla ja istuinpa siellä muutamankin päivän ja mulle kottikärryllä tuotiin, tai ehkä nyt oli vähän fiksummat kuin kottikärryt, ne vehkeet, millä tuotiin niitä arkistomateriaaleja, mutta se oli hyvin yksityiskohtaiset kuvaukset Upplands Väsbyn lakoista ja muistakin lakoista, mitä siihen aikaan oli Ruotsalainen koululaitoshan aikoi silloin kerta kaikkiaan lopettaa suomenkielisen opetuksen, vaikka se oli lain vastaistakin eräässä mielessä. Siitä oli jo laadittu laki, että se pitää suomalaiselta oman kielen opetusta pitää antaa. Ja suomalaiset sillä omapäisyydellään sai sen sitten kuitenkin murrettua sen ruotsalaisen koululaitoksen jääräpäisyyden. Ja nämä suomalaiset koulut säilyivät ja suomalaiset luokatkin säilyivät sitten hyvin pitkään. Oletko itse kuullut näistä koululakoista etukäteen? Kyllä mä olin kuullut. Tämä prosessihan alkoi sillä, että ne pari kaveri sieltä Sjövedestä, jotka ottivat mua kurkuista kiinni silloin kun 4 vuotta sitten ja sanoi, että nyt pitää kirjoittaa romaani ruotsin suomalaisista. Ja toinen heistä oli ollut mukanakin näissä, että mä tiesin niistä jo kyllä silloin, kun mä tähän prosessiin aloin. Ja sen takia varmaan jo Tangon poikia kirjoittaessanikin niin kiinnitin koko ajan huomiota myös siihen, että oliko mitä ihmiset sanoivat näistä suomenkielisistä luokista ja opetuksista. Niin tosiaan tästä, niin kuin jo voi ymmärtää, niin olet tehnyt aika mittavan taustatyön, kymmeniä haastatteluja ja arkistossa istumista kumpaakin kirjaa varten. Mutta aika harva suomalainen kirjailija on kirjoittanut näin laajasti ruotsin suomalaisista niin, että tässä on mukana ensimmäinen muuttajapolvi ja toinen ja kolmas ja myös neljäskin, että on näin niin kuin lavealla pensselillä tätä asiaa maalattu. Mistä sinä tämän otteen löysit? No se nyt on pelkkää kirjoittamistekniikkaa, että kun lähdetään kirjoittamaan laajaa kuvaa, niin se sinä voi sitten valita monta tekniikkaa ja tämmöinen on aika tehokas tämmöinen useamman kertojan tekniikka, että monet kertojat kertovat vähän eri laillakin voivat kertoa asioita, kun kertovat omasta näkökulmastaan sitä ja sitten tulee sellainen täyteliäisempi kuva tapahtumista ja Yhden päivän romaanihan on myös sillä tavalla mielenkiintoinen kirjoittajalle, että kun kaikki tapahtuu yhtenä päivänä, niin kuitenkin saa sen rytmitettyä niin, että sen kerrotaan vaikka Noan arkista asti asiat, jos haluaa niin tehdä. Joo, niin tässä tosiaankin tämä uusi kirja on sillä tavalla poikkeaa tästä ensimmäisestä ruotsinsuomalaiskirjasta, että uudessa ollaan jo tosiaankin täällä Ruotsissa. Tässä ensimmäisessä oli paljon näitä niin kuin tulleen polven kommelluksia ja me kaikki, jotka ollaan tälle tultu, niin on näitä kielikommelluksia ja muita eksymisiä koettu. Mutta sitten tässä toisessa tosiaankin on enemmänkin sitten tällaista tämmöisiä arkisia tilanteita ja ajatuksia, mitä jo täällä pitkään olleet miettivät mielessä. Ja yksi mielestäni aika herkullinen oivallus on tämmöinen, että jos istuu tunnelbaanassa tai junassa tai menee taksiin, niin ilmaiseeko niin kuin tälle jollekin vieressä matkustavalle tai kuljettajalle, että on Suomesta, että se niin kuin, että avaako suunsa ja kuuluuko sieltä taas, että nyt olen Suomesta ja jotenkin tässä tätä
manifestoin tätä suomalaisuutta nyt matkustamalla johonkin suuntaan, niin mistä sinä äkkäsit tämän, että tämä voi olla tämmöinen niin kuin herkkä kysymys? Kyllä sitä ihmiset puhuivat mulle yksinkertaisesti, että vanhempi sukupolvi koki sen tuolla tavalla, mutta se mikä musta oli jännä, että seuraavat sukupolvet kuulemma ovat jo ylpeitä sitä suomen kielestä, että he uskaltavat käyttää sitä julkisilla paikoilla noin porukassa ihan vapaasti jo ja eivät enää tule ajatelleskaan, että pitäisikö tätä jollain tavalla hävetä, joka musta on ollut hieno kehitys. Ja varmasti just nämä koululaitoksen ansioita, että suomen kieli on säilynyt, kotoa saatu suomen kieli on säilynyt sitten läpi koululaitoksen. Ja yksi toinen kysymys, mihinkä kanssa voi helposti samaistua, jos on täällä pitempään asunut, niin on semmoinen, että kun tässä on tosiaankin tällä päähenkilöperheellä on Suomessa Lappajärvellä mökki, johon on aina sitten tultu mentyä, mutta sitten kun ikää tulee lisää ja väestä poistuu yksilöitä, niin ruvetaan miettimään, että mitä tehdään sille Lappajärven mökille. Ja meitä on varmaan aika monta, jolloin jonkinlainen, jos ei nyt Lappajärvellä on mökki, niin on jossain muualla mökki, miten sitä mietitään, että kuka sitä pitää yllä ja kuka siellä käy, kun väki haluaa muuallekin ja Kanariallekin pitää päästä ja muuta. Niin mitä kautta tämä Lappajärven mökki tuli näihin jutusteluihin mukaan? No ehkä sen takia, että mä taas tunnen Lappajärven hyvin, kun mä oon siellä asunut, mutta kyllä tämä tämmöinen suhtautuminen siihen Suomessa olevaan kesämökkiin tuli monista haastatteluista. Kun sä tuossa nyt kyselit ja noin kerrot, että kaikki jotenkin täsmää tässä kirjassa, niin mulla olisi ilmeisesti aika helppo muuttaa Ruotsiin. Kaikki ongelmat olisi mulla jo valmiina, kun mä tulisin. Oliko siellä sinun haastatteluaineistossa monta sellaista, jotka pähkäili näiden Suomen mökkien kanssa? No kyllä, jokunen ja sitten tietysti vanhempaa väkeä, jotka sitkeästi vielä käyvät siellä, kun puolukat kypsyy, niin on sinne päästävä. Aivan. Niin, sitten yksi asia kanssa, mikä tässä kirjassa on, niin kuin toistuu aina vähän väliä eri näkökulmista, on tämän pohdiskelu, että ollaanko tässä suomalaisia vai ruotsalaisia. Että se on sellainen asia, joka niin kuin suunnilleen jatkuvasti on jollain tavalla läsnä. Miten sinä tämän pohdinnan oikein löysit vai tuliko sekin sieltä haastatteluista vastaan vai mitä kautta? No kyllähän täytyy sanoa, että kyllä tämä kirja perustuu haastattelumateriaaleihin, että aika vähän mä oon joutunut itse keksimään ja sillä tavalla noita asenteita ja ongelmia, että niitä on kuullut ja niitä on sitten pystynyt yhdistämään. Ja tietysti kirjailijana miettinyt ja kehittänyt sitä, että jos tämmöinen tilanne tulee, niin kuinka ihmiset sitä selviää. Ja Tangopojissa niitä oli aika paljon juuri sen takia, että silloin ihmisillä oli sitä ensimmäisen sukupolven ongelmaa, kun tänne tultiin ja kielitaito ei ollut vielä kovin hyvä. Ja 60-luvulla ruotsalaistenkin suhtautuminen oli tietysti vähän sellaista maahanmuuttajiin, että niin kuin sanottiin, että Volvolle ollaan taas lähetetty valkoisia neekereitä, joka oli musta kuulosti aika pahalta. Aivan. Joo. Ja tosiaankin yksi kirjan teemoista on myöskin tämä tämmöinen kelpaaminen jotenkin, että kelpaako tässä ikään kuin olla suomalaisena tai kelpaanko ruotsalaisille, että vaikka puhuisin ruotsia kuinka hyvin ja kuulostaisin ruotsalaiselta, niin kelpaanko ikään kuin, otetaanko minut ruotsalaisena, huolitaanko joukkoon, eli mistä tämä kumpusi? No mä en oikein tiedä, että pitääkö se paikkansakaan, mutta jotenkin mulle jäi hirveän monesta haastattelusta semmoinen tunne, että monet sanoi, että ruotsalainen tasa-arvoinen yhteiskunta on niin tasa-arvoinen, että kun pikkusormen kynnellä rapsuttaa, niin se ruotsalainen ylimielisyys vieläkin tulee esille suomalaisia kohtaan. Ja mä sitä ihmettelin, että se näin pitkään on ollut, mutta en enää ihmetellyt, kun Slussenia ruvettiin purkamaan tuosta, niin Dagens Nyheterista vielä otettiin mun yhteyttä ja kysyttiin, että voinko mä kertoa niistä Slussenin sisseistä. Ja mä sanoin, että eikö se nyt ole pikkusen jo ohi, että kun te nyt puraatte sitä. Mutta kyllä ne oli sen jutun tehneet. Ja okei. Niin
Niin saas nähdä, löysivätkö ketään varsinaista Slussenisissiä, vai kyllä ne on varmaan nyt poistunut jo niin kuvioista jo kovastikin. Mutta sitten jos miettii jonkinlaista semmoista niinku syvempää niinku teemaa tässä uudessa kirjassa, niin sehän on maahanmuuttajuus tietysti, koska tässä nämä henkilöt oikeastaan itsekin lausuvat sen, että kuinka silloin kun me tultiin, niin no varmasti vaikeita oli, mutta kovasti töitä tehtiin ja siinä ohessa talot rakennettiin ja lapset kasvatettiin ja tehtiin vaikka mitä, pidettiin Suomi-seuraa yllä. Ja sitten samalla vähän niin kuin ihmetellään sitä, että miten eri tavalla tähän maahan tulee nyt paljon tulijoita, ja että siinä on niin kuin sellainen pieni keskustelukin, missä eräs henkilö, just kirjan henkilö, sanoo tämmöiselle Irakin kurditytölle, että kuultua, miten hän on kumilautalla tullut Välimeren yli, että no se minun matkani Ruotsin laivalla oli sitten ihan toisenmoinen. Että tavallaan niin kuin, ollaan niin kuin tietoisia siitä, että kovin erilaisesta todellisuudesta toiset tulevat, mutta sitten pällistellään kuitenkin sitä, että minkälaisia lähiöitä Ruotsiin syntyy ja miten niissä lähiöissä menee. Että kumminkin tosiaan se on, että on ollut aika rajujakin vuosia, jolloin on kymmeniä tai satoja autoja palannut vähän pitkin Ruotsin maata näissä isoissa lähiöissä, että niin kuin meininki on vähän erilaista kuin silloin kun suomalaiset Tenstaa tai Rinkkebytä kansoitti. Tilannehan oli niin toinen 60- ja 70-luvulla, tuommoisen suomalainen siirtolaisuus tänne oli perinteistä siirtolaisuutta, niin että Suomesta oli työntöä ja Ruotsista oli kovaa imua. Samanlainen kuin Amerikan siirtolaisuus 1900-luvun alkupuolella ja Kanadan siirtolaisuus, jolloin siellä oli kova työvoimapula ja tarvetta työvoimasta ja Suomessa ei työtä ollut ja ihmiset lähtivät tänne töihin, että se on semmoista perinteistä siirtolaisuutta ja sillä tavalla niin vaikka niistä ongelmista niin mielellään täällä julkisuudessa puhuttiin, niin loppujen lopuksi nehän oli aika pieniä. Kun nyt lasketaan sitä, että miten suomalaiset on täällä pärjännyt, niin tämmöistä nyrkkisääntöä sitä voi käyttää aivan hyvin, että 90% ihmisistä eli aivan normaalin elämän täällä. Tekivät töitä, kasvattivat lapsensa, rakensivat talonsa ja hoitivat asiansa. Ja 10% oli sitten sosiaalisia ongelmia. Ja mä luulen, että se ei ole sen isompi prosenttimäärä kuin Suomessakaan. Että ne, jotka jäi Suomeenkin saman verran, meilläkin siellä on ongelmia Suomeen jääneillä ollut. Tämä muutto, joka nyt tulee, on tullut sitten hallitsemattomana, niin sillähän ei ole täällä ollut semmoista varsinaista imua, että täällä ei ole työpaikkoja ollut avoimena, johon heitä olisi haalittu niin kuin Suomesta aikoinaan, jolloin ruotsalaisten suuryritysten värverit kulkivat pitkin Suomea ja palkkasivat ihmisiä. Hotelleissa istui värverit, jotka löi matkaliput käteen, että 10 miehelle yksi osasi sen verran ruotsia, että Tukholman asemalta osasi opastaa porukan Skövdeen ja työpaikat oli jo valmiina. Ja nyt se ongelmahan on ollut se, että tämä valtava liike, joka on tullut sen jälkeen, niin se on asutettu keskenään ja eikä ole pystytty hoitamaan heidän töitään. Siellä on kouluttamatonta väkeä, jolla ei ole enää oikein varsinaisesti mitään muuta elämän iloa kuin katsella televisiosta tavaroita, jotka he eivät koskaan pysty hankkimaan. Ja ei ole sitten ihme, että joskus heitellään puistonpenkkejä kauppojen ikkunoiden läpi ja otetaan ne tavarat, mitä muuten ei saada. Toi yksi syy tuohon kirjan kirjoittamiseen mulla oli selvästi, että mä toivoisin, että Suomessa joku sen lukisi ja ajattelisi, että meillä ei saisi päästää tilannetta tuommoiseksi, että pitäisi sekoittaa kaikenlaiset ihmiset keskenään asumaan, että ne oppisi asumaan keskenään ja huolehtia maahan tulleiden koulutuksesta ennen kaikkea. Miltä se muuten, ootko sitten seurannut Ruotsin tapahtumia tarkemmin tuota kirjaa tehdessäsi, että miltä se on niin kuin näyttänyt sieltä Suomesta katsoen, kun täältä välillä varmaan tulee Suomenkin puolelle aika levottomia uutisia, on paljon ampumisia ja sitten tosiaan näitä autojen polttamisia, niin miltä se näyttää?
No, tietysti tiedotusvälineet on aina tiedotusvälineitä, että ne mielellään uutisoi kaikista pahimmat uutiset. Mutta kyllä jos nyt jossakin lähiössä 200 autoa jonakin yönä palaa, niin onhan se nyt merkillinen tapahtuma. Ja mä tietysti niissä lähiöissä kuulin, kyllä mä rinkkipyyssäkin kävin ja sillä tavalla, että ihan rauhallista siellä on kävellä, ettei kukaan kimppuun käynyt. Mutta se on vähän, että kun pimeys laskeutuu, niin kaikki omaisuus muuttuu yhteiseksi. Ja se on se ongelma. Tässä tosiaan nämä kirjan henkilöt, suomalaistaustaiset, itsekin niin kuin muistuttavat itseään moneen kertaan puhuessaan näistä lähiöiden ongelmista, että maahanmuuttajahan me itsekin ollaan. Niin miten sinä näet sen, että mikä tosiaankin on näiden, niin kuin, näiden poppoiden yhtäläisyydet ja mistä nämä suuret erot tulee? Tulee tietysti siitä, että niitä työpaikkoja ei tällä hetkellä ole. Siellä on valtavan iso nuorisotyöttömyys niissä lähiöissä ja sitä kautta siellä on väki jengiytynyt ja rikollisjärjestöt on päässyt valtaan ja kaikkea semmoista kehitystä, mitä ei toivoisi Suomeen. Ja Suomessa sitä ei vielä ole sillä tavalla, että nekin lähiöt, joita meillä on, niin siellä kuitenkin asuu aivan sekaisin maahanmuuttajia kaikenlaisista maista ja sitten kantasuomalaista väestöä. Ja hyvin tuntuvat tulevan toimeen. Ongelma on se, että pitää saada koulutusta ja työtä ihmisille. Se on sieltä se lähtökohta tulee ja sillä tavalla se parempi elämä rakentuu. Tosiaankin niin tässä kirjassa niin kun on semmoinen jännittävä piirre, että tässä ei erikseen niin kun alleviivata sitä, että suomalaisen muuttajapolven nuoret polvet, toinen polvi ja kolmas polvi ja neljäskin polvi osaa suomea, koska se ei välttämättä ole tässä maassa mikään itsestäänselvyys, ei suinkaan. Täällä on kosolti ihmisiä, joilla on suomalainen tausta ja ehkä saattavat ymmärtää suomea, mutta eivät puhu suomea itse. Hoksasitko itse, että laitoit tähän tämmöisen erikoisuuden? No joo, se siis niin kirjassahan kaikkihan ei tarvitse olla tilastollista, että kun se on vaan mahdollista. Ja kyllä mä törmäsin semmoisiin perheisiin, jossa kolmas sukupolvikin puhui ihan hyvin suomea ja pojat oli halunnut mennä Suomeen armeijaan ja kaikkea tämmöistä, joka niin kuin, että he pitivät itseään ruotsalaisina. Mutta että olivat ylpeitä siitä, että heidän sukujuurensa on Suomesta ja he osaavat suomen kieltä. Ja hauskaahan se oli lukea niitä kasvatustieteilijöidenkin uusia tutkimustuloksia, tai nämä on niin uusiakaan, mutta niitä viimeisiä sanoja, että jos lapsi saa säilyttää niin kuin vahvan äidinkielen ja sitten saa toisen kielen koulusta, niin se tulee jotenkin niin kuin älykkäämpi kuin muuten. Että se vanha traditio tai vanha uskomus siihen, että suomalaiset lapset on tyhmempiä kuin ruotsalaiset, niin se on pystytty kumoamaan tällä teorialla. Ja sehän tuli siitä, että kun tuommoisia alta 10-vuotiaita ummikko suomalaisia lapsia heiteltiin ruotsinkielisiin kouluihin 60-luvulla, niin niistä sanottiin, että ne on niin tyhmiä, että ne opi mitään. Ja on se selvä, että ne oppinut mitään, kun ne ymmärtänyt mitään sitä opetuksesta. Ja sillä tavalla niin siinä vaiheessahan oli semmoinen käsitys, että kaikkien pitää mahdollisimman nopeasti oppia ruotsia. Ja että se on niin kuin se lähtökohta. Mutta että sitten kun päästiin tähän, että suomen kielen opetus koettiin tärkeäksi ja se saatiin käyntiin, niin kyllä se on antanut monille perheille ja monille lapsille ihan toisen ulottuvuuden omaan historiaansa ja omaan elämäänsä. Aivan. Ja täälläkin tämän päivän tilaisuudessa on ollut monta ihmistä sellaista nuorta ruotsinsuomalaista aikuista, joka käyttää suomen kieltä edelleen, käyttää sitä ehkä työssäänkin ja sillä tavalla se tuo kyllä iloa monin tavoin elämään. Niin tosiaankin, niin jos ajattelee, niin ruotsinsuomalaiset saattaa lukea näitä kirjoja vähän semmoisena
itsereflektiona tai sellaisena, että tässä niin kuin löytää itsensä näistä kirjoista ja löytää niitä omiakin kommelluksiaan sieltä ja pystyy samaistumaan näihin. Mutta mitä toivot, että nämä kirjoittaa tämä uusi varsinkin, että mitä se antaa suomalaiselle lukijalle, joka ei ehkä tiedä ruotsinsuomalaisista yhtään mitään? Kyllä mä nimenomaan toivon sitä, mitä mä tuossa äsken sanoin, että ihmiset käsittäisivät sen, että maahanmuutto täytyy hoitaa Suomessa toisella tavalla kuin Ruotsissa. Viimeaikaiset tilanteet Ruotsissa on johtaneet semmoiseen katastrofitapaisiin tilanteisiin, jota Suomessa ei saisi päästä tapahtumaan. Kyllähän meilläkin hyviä merkkejä siihen on olemassa. Ja nyt puhutaan jo, että ainoat ratkaisut näihin maahanmuuttoasioihin on, että lähiöpoliisien määrää lisätään, mikä on kovin typerää puhetta mun mielestäni, että ei siinä paljon lähiöpoliisit auta, jos ei löydetä sellaisia ratkaisuja, että ne ihmiset, jotka on sinne tulleet, niin kokevat sen elämänsä tärkeäksi ja elämisen arvoiseksi, eikä etteivät he joudu osoittamaan sankaruuttaan rikkomalla näyteikkunoita ja polttelemalla autoja. Meistä ruotsinsuomalaista on vähän niin kuin, melkein voisi sanoa, että melkein imartelevaa, kun joku suomalainen kirjailija tekee meistä kirjoja. Mutta ollaanko siellä Suomen puolella ollenkaan kiinnostuttu sitten ruotsinsuomalaista, kun puhuit tässä, että tämä on myös kirja, joka kertoo maahanmuutosta sinänsä ja sen ongelmista, niin ollaanko siellä ollenkaan kiinnostuttu meistä ruotsinsuomalaisista, kun me olemme kuitenkin valtavan kiinnostavia ihmisiä? En mä osaa tuohon oikein sanoa mitään. Muuta kuin sieltä olettehan te valtavan kiinnostavia ihmisiä. Se on totta. Toivon tietysti, että Suomessa näitäkin kirjoja luetaan ja nämäkin kirjat luetaan ja ajatellaan sitä, että aika iso määrä suomalaisia on asumassa täällä Aavanmeren tälläkin puolella. Mistä muuten sieppasit tuon tunnetun tangofraasin juuri tämän kirjan nimeksi, tai miksi se osui nimeksi? No mistä se nyt, kaikkihan se nyt tuntee, aivan meren tuolla puolella ja heti alkaa jalka nytkyä, kun se nimenkin sanoo. Ja vielä kaikellisessa Lasse Hulde, joka oli hyvä ystäväni, niin käänsi se ruotsiksikin, niin kaikki edellä elementit. Nehän tässä kirjassa sen verran paljastaa, että kun siinä suunnitellaan hautausilmoitusta lehteen, niin ne panee sitten molemmilla kielillä siihen. Ja mitä tuohon sanoisi? Minusta se oli onnistunut nimi kaikella tavalla, kun mä sen keksin tai kun sen päätin, että mä sen laitan. Siinä oli muitakin vaihtoehtoja, mutta sitten kun toi tuossa nousi esille, niin kyllä se oli sekä minun että kustantamon että kaikkien mielestä ainoa oikea nimi tälle kirjalle. Näin. Tuleekos vielä sitten ruotsinsuomalaisille kirjoille jatkoa? Sinä, kun kerran siellä arkistossa aikaasi vietit ja monta kymmentä ihmistä haastattelit, niin tuleeko vielä tälle polulle jatkoa? En mä tietysti osaa sanoa tuota, mutta kyllähän siellä, jos Eskilstuna arkistoon menee, niin kyllä siellä on sadalle kirjalle aiheet, mutta korkean ikäni vuoksi, niin ehkä niistä kaikista ei tule kirjoittamaan. Okei, mutta onko mitään lähivuosina mitään tulossa? Ei ole tällä hetkellä suunnitteilla, mutta eihän sitä nyt pidä eikään sanoa, kun jokainen aamu on armo uusi. Joo. Sen verran vielä muuten tässä sanon, että muun muassa Helsingin Sanomien arvostelussa Matti Mäkelä kirjoitti tästä uudesta kirjasta, että tämä ei ole dystooppista huoliproosaa, vaan kertomuksia elämästä. Siinä on meille ruotsinsuomalaisille monta uudista sanaa, mutta mistä justiinsa tällaisen tyylilajin, tällaisen sävellajin otit tähän kirjaan? No sekin jokainen kirjahan vähän valitsee kertomustavan, kun sitä lähtee tekemään, että lähtee menemään omaa rataansa. Ja tietysti tuossa, kun siinä oli useampia kertoja, niin sehän määritti sen, että kuinka soitto soi. Antti Hyry sanoi, että kun ensimmäisen lauseen on keksinyt, niin sen jälkeen on kaikki helppoa. Ja ehkä tässä oli vähän semmoista.
Okay. Kiitos paljon Antti Tuuri, että tulit meidän vieraaksi tänne. Isot aplodit. Kiitos, kiitos. 1, 2, 3, kuuluuko? Mä ajattelin... Älä mene vielä mihinkään. Nimittäin, kuuluuko nyt tämä on se päällä? Nimittäin tämä on semmoinen kirja, joka koskettelee meitä, niin otetaan tuosta myyntiajasta pari minuuttia. Eli täytyyhän ihmisillä olla oikeus nyt kysyä jotain. Eli onko täällä nyt joku, joka haluaa esittää kysymyksen tästä kirjasta? Eikö? Ja minä kun luulin. No ei sitten. Joo. En verran voi tässä sanoa. Täällä oli joku. Okei. Okay. Mä sanoisin lisäksi siihen, niin Lappeenrannan mökkiin, että on se siellä vielä, eikä sitä saa myydä. Okei. Tässä ei sitä saa myydä, että lapset on sanonut, että se pitää olla heille sitä. Se pitää olla joku paikka, minkä Suomeen menee, niin voi käydä. Okei. Missä päin Lappeenjärveä se on? No niin, siellä. Ei sieltä kukaan mökkiä myy, se on selvä. Ota, täällä on vielä. Joo, Sirkka Seppänen. Mä oikeastaan aika paljonkin sydämellä, mutta jos mä nyt vaikka aloittaisin siitä, että jos mä kirjoittaisin noista saamelaisista jotain juttua, esimerkiksi saamelaisten poronhoidosta tai jostakin muusta, niin olisikohan se ihan aitoa, kun en ole saamelainen, vaan olen ruotsin suomalainen. Ja täällä Ruotsissa me ollaan niin kuin, ainakin niin kauan kuin minä olen täällä ollut vuodesta 1972, niin me on niin kuin odotettu sitä suurta siirtolaisromaania, joka niin kuin kertoisi tästä meidän todellisuudesta ja meidän jutuista. Ja onhan sitä nyt jotenkin tullut. On tullut Sikalat ja on ollut tämä Hetemäki, jotka nyt on kirjoitettu ruotsin kielellä, mutta se mikä siellä pohjalla on, niin sehän on ollut tämä Antti Jalava, joka on kirjoittanut asioista just silleen, kun ne oli silloin, kun tänne muutettiin. Ja minusta aika erikoista, Antti Tuuri nyt on kirjoittanut maahanmuuttajuudesta romaanin, kun hän itse ei ole ollut maahanmuuttaja missään vaiheessa, eikä tunne näitä meidän kipupisteitä, niin kuin minä en tunne saamelaisten kipupisteitä muuten kuin lehtiartikkeleiden perusteella ja saamelaisten ystävien ja tuttavien kanssa keskustellessa. Niin, eli sun kysymys on tavallaan, että... on se, että miten sä päädyit tähän, että puhutaan paljon tämmöisestä kulttuurillisesta omimisesta, että onko tässä nyt jostain semmoisesta kysymys? No en mä tiedä, kyllä mä pidän Ruotsissa asuvia suomalaisia suomalaisina niin kuin minäkin, että olen suomalainen, että ei siinä mitään kulttuuriomimista sillä lailla voi olla. Niin ja oothan sinä nuoruudessa, sinähän asuit Saksassa myöskin. No en mä koskaan ole siis varsinaisesti asunut oikein asumalla siirtolaisena, että töissä on ollut jo jotain aikoja. Mutta tostahan usein puhutaan, että kukaan, joka ei ole ollut sodassa, ei saa kirjoittaa sotakirjaa. Ja joka on musta kanssa sellainen vaatimus, että se on virhe niiltä ihmisiltä, joka niin sanoo. Kyllä kirjailijalla täytyy olla mielikuvitusta ja pystyä selvittämään asiat ja pystyä sitten kertomaan niin, että jotain kipupisteitä ainakin tulee esille. Täydellistä kirjaa ei ole vielä kirjoitettu mistään asiasta. Noin, kiitoksia. Noin. Tämä on sitten viimeinen kysymys, koska ei menempää. Kyllä Mika Valtari kirjoitti Egyptistä, eikä ollut ikinä käynyt siellä. Ja minusta hän kirjoitti vielä täydellisesti. Kun tämä Suomessa on kustannettu, niin ajattelitteko te siellä, että kohderyhmää yleensä kirjalla ja ajatella, että minkä ikäisiä ja kenelle se on tarkoitettu, että kun se Suomessa painetaan, niin
Ajateltiko, että tämä nyt menee, tulee bestselleri Suomessa sitten, vai ajateltiko se, että se on ruotsin suomalaisten kirjoillisessa jokaisessa, että siinä on 400 000 ainakin myyä? No mä sanon toki sellainen kysymys, mitä joskus aina kuulee, niin mä sanon siihen saman vastauksen kuin mä aina, että kirjan kirjoittaminen on kumminkin niin vaivalloinen ja iso prosessi, ettei sinä lukijaa jouda ajattelemaan. No niin, kiitoksia kiitos. Paljon. Kiitos Antti Tuuri, kiitos Pia-Mari Suomela. Nyt. Välkomna allihopa till den här sista timmen på bokmässan. Och nu ska vi ägna oss åt Ekenäs, tvångsläger, inbördeskrig och andra intressanta trevligheter. Ja, och det är så att på den här mässan så har det helt utan att vi har planerat det, så är det väldigt många böcker som handlar om generationer, kvinnor som skriver om sina farföräldrar, morföräldrar och olika öden. Och det finns tydligen hur många som helst. Jag tror att det är 10 böcker här av de 35 som faktiskt på något sätt handlar om ens eget förflutet. Och det gör även Sirpas bok, den här som nu är översatt till svenska, som på finska heter Vihan ja rakkauden liegit, och det är lite annat än den svenska titeln. Mm. Ja. Ja, det, på svenska heter det, jag kommer aldrig ihåg, jag måste titta. Människoöden, livsöden i Finlands bortglömda fångläger. Men vi ska inte riktigt börja där, utan vi ska börja här. Den här boken, Sirpa, skrev du för 20 år sedan. Mostat morsia med de svarta brydarna. Och det handlar alltså om din morfar och hans fru och hans öden. Och nu när jag läste den här boken så märkte jag att det var väldigt mycket som du faktiskt har fått från verkliga förhållanden. Foton som finns här beskriver du i den här boken då för 20 år sedan. Ja, alltså meningen var förstås fiktionalisera det som jag hade hittat redan i början av 90-talet i finska stora polisarkiv. Och det där, jag var här i nära Stockholm, i närheten av Stockholm, i Biskops Arnö, i ett författarmöte där vi pratade om historiska romaner. Och då insåg jag plötsligt, för att jag hade ju letat efter ett ämne, mitt egna ämne. Och sen insåg jag plötsligt att jag har ju allting redan. Att jag har läst så mycket om de här kommunisterna i Finland på 20-talet och deras öden. Sen var det bara att byta eller liksom göra det tvärtom, därför att jag visste så mycket om de här männens öden. Men sen började jag faktiskt skriva om kvinnor, om det lilla livet som de här utopisterna och de här som är så hängivna kommunister. Så de liksom på något sätt förstår inte sig på det lilla livet och uppskattar inte det vardagliga, utan vill bara ägna sig åt ideologier. Och sen, det är just den problematik som sen behandlas i alla mina romaner faktiskt. Och det är ett ganska högt pris som kvinnorna får betala. Ja, just det, till exempel att jag hade ju på sätt och vis pinats av min mormors öde, därför att hon gifte sig med en man i Kuopio i östra Finland, och hon hade kommit från landet och visste ingenting alls om politiken. Och sen träffade hon den här trevliga mannen med varma händer och bruna ögon, och som kallades i Kuopio Kuopionlahden Napoleon, Kuopiovikens Napoleon, därför att han var liksom kortvuxen och mycket krigisk. Men alltså,
hon visste ingenting om politiken och träffade den här mannen, och sen hamnade mannen i fängelset och måste stanna där i 7 års tid. Och hon blev ensam i en stad som var ändå ganska borgerlig, och det här, liksom det här traumat och stigmatiseringen är också, har varit mycket bekant för mig. Och sen ville jag faktiskt på något sätt komma ifrån det här arkivmaterialet och berätta hur det var för de här närstående, för att just det här traumat, till exempel i den här boken berättar jag hur de här fångarna torterades i fängelset. Men tortyr är ju inte bara den här individens sak, utan den sipprar ut till, också till de närstående, att de också lider av tortyr så att säga. Och på det sättet är det ju också en modern fråga faktiskt, att också de som kommer från till exempel Syrien nu, eller Iran eller Irak, som har kanske blivit torterade, så också deras närmaste familjekrets är ofta mycket traumatiserad. Och det är faktiskt så att det också på grund av de som reagerade på den här boken, så skrev du då den här boken på, det är ju en historisk bok, det är ju en faktabok, ja, om just det här arbetslägret i Ekenäs. Ja, det var så att jag hade redan skrivit mera böcker och liksom den här Kuopiosviten hade blivit flera romaner lång, och sen ungefär år 2000 var det nu 8 eller något sånt, en mycket civiliserad, trevlig dam skrev till mig och frågade hur det är möjligt att hon aldrig har hört om att det har funnits sådana politiska fångar i Finland på 30-talet. Att hon hade inte vetat alls om politisk fångenskap och de här kommunistfångarna som till exempel i den här boken behandlas. Och då insåg jag att det hade liksom blivit en slags hemlighet, och att det har funnits många familjer och släkter i Finland i vilka man visste om de här fångarna, därför att någon familjemedlem eller släktmedlem hade varit i fängelset på 30-talet, men att annars var det obekant. Och just den här serien så bygger den ganska intimt på just på den här vetskapen om fångenskap, och det att människorna inte vill tala om det. Och det är det som bränner deras själar faktiskt, och de vill inte uttrycka det. Och sen kommer en sån här liksom oskyldig människa som inte alls vet om det. Det är ju liksom det principiella, den principiella dramatiken bakom ganska många stora berättelser. Att det kommer någon som försöker ställa frågor och ingen vill svara. Och ni vet ju alla att familjerna och släkterna är fulla av sådana obesvarade frågor och den här typens hemligheter. Och det har ofta med skammen att göra. Men här finns det ju hur mycket material som helst att gräva i, det har du verkligen gjort. Och då kom ju de här arkiven blev offentliga, men det var ju också ganska sent, det var på 90-talet. I början av 90-talet, ja, alltså att då öppnades alla de här stora centrala detektivpolisens och statliga polisens arkiv i dåvarande Riksarkivet och nuvarande Nationalarkivet i Helsingfors. Och det var just då när jag insåg att jag måste nu börja gräva i de här arkiven, därför att jag hade hört i min barndom om att man hade misshandlat min morfar, som var den viktigaste människan i mitt liv faktiskt, att jag växte upp med honom och sen min mormor. Och jag hade hört på något intimt språk att han hade varit i hungerstrejk och att han hade tvångsmatats. Och förstås när man hör dem i den här liksom lilla kretsen, så börjar man, när man växer upp, så börjar man kanske tvivla på det som man har hört och blir lite kritisk. Och sen när de här arkiven öppnades, så gick jag dit och läste de här tjocka mapparna som fanns till exempel om min morfar. Och jag förstod att det har varit sant, att allt det där var sant. Att de här kvinnorna berättade om det
på ett intimt språk och bara liksom viskade om det. Och sen myndigheterna talade om det som fakta. Och det fanns att allt det här hade funnits. Och det var sant. Också de här förfärliga tvångsmatningarna och allt det där som hände där i tvångsarbetsinrättningen på 30-talet. Ja, det är ju nästan svårt att tro när man läser det. Det är ju verkligen bra att det går att belägga. För att sen när vi går tillbaka till det som var innan, då blir det ännu mer det här att många som har varit med om det här säger att det är svårt att få folk att tro att det verkligen har hänt. Ja, det är sak samma med alla som har varit till exempel på ett koncentrationsläger. Så det är vanligen det som de säger, att ingen tror på mig. Att de som inte har varit med, så de kan inte tro att sånt kan hända. Och det är ju så att om man tänker på just Finland år 1918 och de här förfärliga fånglägren och sen den här tvångsarbetsinrättningen, eller sen det som hände till exempel i Tyskland eller i Stalins Sovjetunion. Det våld som man kan göra till andra, så det är ju otroligt, och det att man dehumaniserar andra. Så det är ju så förfärligt att de som har varit med, både fångarna och sen också deras väktare, så alla blir ju faktiskt traumatiserade. Och det är så otroligt grymt att sen de som har inte varit med så tror att de bara ljuger. Ja, det var ju alla sorts människor som hamnade i det här lägret på 30-talet. Det var rättegångar, och det var, man läser hur det gick till, så är det, det var inte särskilt välbelagt. Det var mer att man liksom ansåg att de var kommunister, de var farliga och de skulle fängslas. Och din morfar fick ju verkligen 7 års fängelse på ganska svaga grunder. Ja, alltså rättshistorikerna i Finland har ju konstaterat att just den här radikaliseringen och polariseringen i Finland i början av 30-talet med lappurörelsen och illegala kommunister och allt det här och just de här rättegångarna, så det var en sorts andra akten för inbördeskriget. Och just att Jukka Kekkonen har konstaterat att just de här rättegångarna visade att rätten var inte samma för alla i Finland. Att det var just de här röda fick mycket hårdare straff än sen just till exempel de här männen som tog del i Mäntsälä-upproret, som var också riktad mot staten och dess lagliga styrelse. Ja, men samtidigt, du skriver ju väldigt sakligt, och du beskriver ju också den rädslan som då fanns för kommunismen. Det kom ju mycket från Sovjet, att det fanns anledning att vara orolig i Finland. Men lika mycket skulle man ju varit orolig för Mäntsälä-rörelsen. Ja, om man tänker på samtida Tyskland, sen ser man ju att också högerradikalismen var farlig för demokratin. Och på det sättet så också den här centrala detektivpolisen i Finland tyckte redan i början av 30-talet att det inte finns så många kommunister kvar i Finland. Att de inte är en så pass stor fara för Finlands stat. Men att sen å andra sidan så då situationen eller läget i Finland var så polariserat att man ville inte lyssna till liksom förnuftets röster, utan man ville bli kvitt med kommunismen och just vänsterradikalismen. Och på det sättet så hamnade till exempel Sulo Kokkonen, vars ganska intressanta kärlekshistoria jag berättar om i boken, så han hade läst högt en bok i ett möte i Kemi i norra Finland, och sen hamnade han i fängelset för att han hade läst högt den här boken åt andra som satt i mötet. Det var någon, jag minns inte nu, boken har kommit ut nämligen för några år sedan, så jag minns inte vilken bok det var, men någon sån här liksom, de här vänsterradikalisterna, så de hade alla slags läroböcker om just revolution och sånt. Och det var möjligen något sånt, eller sen bara en vanlig tidskrift om socialism. Men att alltså det var inte
praktisk revolution utan bara teori som de läste där, och det räckte till en fängelsedom. Det här Ekenäs tvångsarbetslägret, det kallades också för deras universitet. Ja, alltså Tammisaaren yliopisto eller Ekenäs universitet eller Rödingarnas universitet, därför att de läste mycket där. Och det fanns ju unga män som kom från fjärran ställen i Finland som inte ens kunde läsa så bra kunde inte räkna, och för att sen folkskolan var bara 4 år lång, alltså det fanns bara 4 klasser som var liksom alla måste gå i 4 klasser i folkskolan, och annars var utbildningen ganska så där svag i Finland. Men sen fanns det också riksdagsmän i fängelset och lärda män, och så försökte de lära också de här ynglingarna som inte ens kunde läsa, och sen de som kunde läsa läste så mycket som de kunde, och de hade också hemliga material där i fängelset som sen kretsade i cellerna. Och jag har behandlat här också det här illegala nätverket inom fängelset, för att det var intressant att sen gräva upp alla de här saker som de hade i fängelset, till exempel radioapparat, kameror. Sen hade de en liten vit kvinnosko, en sån här liten vit sidensko som de sen skickade till cellen där den här fången som skulle gå ut ur, som skulle befrias från fängelset. Så för sista natten i fängelset fick den här fången den här lilla sidenskon i sin säng, så att han kunde bli färdig för världen och kvinnor sen i cellen. Det fanns alltså en stark solidaritet mellan de här fångarna som säkert betydde mycket för dem. Men det fanns också krav, partikrav på dem. De förväntades att fylla det. Ja, att kraven var nog järnhårda, och man fick inte besvika sina kamrater, och man fick inte bli en kalv eller något sånt, utan man fick bara vara en god kamrat. Och det var sen också en svår fråga, därför att alla de här som skickades till fängelset, eller nästan alla, radikaliserades ytterligare. Och jag tycker att det är också en modern fråga, att om man först, till exempel min morfar värvades i Kuopio på samma sätt som på nästan samma sätt som Antti Tuuris, de här unga män som till exempel kommer till Vaasa, och sen sitter någon där på hotellet och säger att du ska nu resa till Sverige, och här är adressen och här är lite pengar för dig. Så det fanns en förvärvare eller en värvare också i Kuopio-trakten 1925, och han kom till ett sågverk nära Kuopio, och där arbetade också min morfar, och värvaren sa till unga män att här är adressen, nu ska ni resa till Sovjetunionen och det blir bättre där, ni får arbete, ni får studera, gå dit och allting blir bättre. Så reste de dit också min morfar, och han började studera i officerskolan där i Leningrad, sen kom tillbaks ett år senare därför att han inte trivdes där. Och då när man skickade honom till fängelset, så där lärde han sig hur man blir en yrkesrevolutionär. Så att om man skickar människor till fängelset, så det förbättrar inte deras tänkande, eller de blir liksom inte botade där. Det var ju det de ville, det var ju därför det var så hårt. Alltså, de som fångväktarna, de hade ju en helt annan syn på det här, och de gick ju över alla regler, så där ska man ju inte vara överhuvudtaget, inte som människa och inte som någon som är anställd av staten. Ja, alltså det är också det att dels var det politiskt, därför att de här fångväktarna i början av 30-talet blev alla medlemmar av Lappurörelsen, och sen deras fångar var ju alla kommunister, så det blev ju förfärligt i fängelset, att de faktiskt det fanns
mycket våld i fängelset. Och sen å andra sidan, fångvården i Finland i äldre tider koncentrerade sig i att injicera just de här fångarna med skräck som, så att de inte skulle komma tillbaka till fängelset. Ja, och det lyckades ju aldrig. Nåja, det är ju alltså, nu tänker man ju att också fångarna, man måste behandla också fångarna mänskligt så att de skulle kunna komma tillbaka till samhället och vara normala grannar till människor och på sätt och vis rehabiliteras under deras fängelsetid. Det lyckas inte alltid, men att åtminstone försöker man det. Men det fanns ju också, om man läser, det finns mycket statistik i den här boken. Det fanns ju bestämmelser hur det ska vara. Det fanns listor på hur maten ska vara, vad de ska få äta och att man ska fylla vissa normer. Och de fick den maten, men det var skämd. Ja, också det att det finns nog antydningar till en viss del av sadism också från just fängelseledningens sida, men att det är just det att som de här rättshistorikerna har konstaterat så var den här tiden just en annan akt av inbördeskriget, och det fanns så mycket som man fortfarande hittade, att man hittade fel i de här fångarna, och också väktarna var hemskt förbittrade, och det fanns så mycket som man fortfarande ville liksom uttrycka. Och just det här, till exempel min morfar, så han hörde till den här generationen som var född mellan 1902 och 1904, och rättshistorikern Martti Lehti har konstaterat att den här generationen blev sen i början av 20-talet den våldsammaste generationen som det har funnits i Finlands historia. Att de följde de här inbördeskrigets händelserna som ynglingar i pubertetåldern, och det kan ha påverkat deras själsliv ganska hårt, och att de sen blev, de tyckte att allt kan arrangeras med våld, och att de sen började slåss i arbetsplatserna och på gatorna, och man hämnade, vad är det, hämnd är kosto, man hämnades, ja, alltså man hämnades alla slags politiska oenigheter och meningsskiljaktigheter. Vad det är svårt, herregud. Men man försöker så hårt. Alltså, en finnes mun är inte gjord för det här språket, men jag försöker ändå. Ja. Ja, alltså, jag har ju läst den här boken nu på svenska. Den kom på svenska. Jag har ju sett den på finska, och jag har också läst på nätet. Och det är ju verkligen mycket text och det är mycket detaljer. Det är väldigt, alltså, och ju längre man läser desto, alltså, jag sa ju till dig när vi träffades att man blir ju andfådd när man läser allt som hände där, särskilt då när det kommer till den här hungerstrejken som var länge planerat, och när den till slut kom, hur det gick till, hur man behandlade dem, alltså det, och den här tvångsmatningen som alltså, man tror inte att det kan hända i Finland. Ja, men sen också, jag vill påpeka att just den här boken har jag skrivit, och också alla mina andra böcker, på det sättet att läsaren skulle för det första tycka om att läsa boken, så att den är inte torr på något sätt. Och jag har också visat mitt personliga intresse för ämnet, men att också att den är läsfärd på det sättet att det är nästan som en deckare. Och jag försöker på samma sätt som i Hugo 1918, min nyaste bok om inbördeskriget, så jag försöker beskriva händelserna så att läsaren skulle ha det bekvämt i alla fall. Och sen också att som i mina romaner, så också i den här fackboken, så meningen är att
läsaren i slutet inte blir eller förblir helt hopplös, även om just de här historierna är ganska så här trista. Jo, men det finns ju också skvaller. Ja, skvaller finns det, och sen kärlek, och just den här att det är ju också intressant för författaren att sen beskriva den här lilla mycket begränsade världen och människorelationerna i den där världen. Och det är ju också, om man tittar på Netflix, så finns det ju en serie som heter Orange is the New Black som också beskriver fängelselivet. Men jag måste medge att min dotter ville titta på den där serien, men jag tittade på några delar och sen var jag helt deprimerad. Jag sa att jag har ju skrivit om det där, jag vill inte titta. Jag vill ha underhållning hellre, men att jag tycker att jag tror att det är också så att säga lättläst, för att i Finland också har vi nu lärt oss att popularisera historieskrivning. Jag tycker att det är viktigt att skriva på det sättet att just vi vanliga läsare också förstår vad man skriver om. Sen finns det akademisk historieforskning, och det finns faktiskt en plats för den också, men att det är viktigt att sen visa det som man har lärt i arkiven, att sen visa det i en läsbar form. Och det viktiga är just att du belägger det du berättar det, så att det är lätt att läsa, men samtidigt så får man tillräckligt mycket vittnesmål, och du vet vad du skriver om, du antar ingenting, du vet. Ja, det måste ju vara så. Det är just det som Antti Tuuri hänvisade till, att sen när man skriver romaner så det är liksom den möjligas konst, att det här skulle ha kunnat hända. Men sen när man skriver fackböcker så då får man ju inte överskrida källornas gränser. Och det är det som Aristoteles sa det för några år sedan. Så sa han i sin, vad heter det på svenska, runousoppi, säg Ars poetica på svenska, ja, eller på något sätt svenska, om poetiken. Ja, i alla fall, poesiläran eller Ars poetica om poetik. Alltså i alla fall Aristoteles stora mästerverk, filosofiska mästerverk, han säger att skillnaden mellan historikern och poeten är inte att poeten skriver i versmått och sen historikern i prosaform, utan skillnaden är den att historikern beskriver vad Alcibiades gjorde och sade, och sen poeten berättar om det som skulle ha kunnat hända. Och därför är poesi mera filosofisk än historieskrivning. Ja, nu har vi faktiskt överskridit den tiden, ja. Som... Men vi fortsätter. Ja, alltså... Man överskrider alla gränser med kvinnor från östra Finland. Ja. Men nu ska vi fortsätta. Alltså, vi ska gå tillbaka till förhistorien, till den här tiden i Ekenäs. Vi ska prata om inbördeskriget. Nu är det alltså Marit Feldt-Ranta och Emily Enkel och Sirpa och jag. Alltså, vi är alltså fyra kvinnor. Emily kommer där, jag ser henne. jag kan sitta så här så jag ser er allihopa. Det är alltså så att... Ja, hej, hej. Att vi alla fyra har blivit personligen berörda av det som hände för 100 år sedan. Min egen mormors mor blev dödsdömd 1918, falskeligen anklagad som rödgardist. Hon var aldrig med. Och alla har likadan historia. När vi är klara med mickarna så får ni berätta. Vi börjar med Marit Feldt-Ranta. Du är ju den som har sett till att den här andra boken som det nu ska handla om, Sirpas senaste bok, Hugo 18, du har varit med att få fram den.
Ja, jag, hej alla. Ehdotin taputtamalla, että olkaa hiljaa. Joo, vi försökte få lite tyst i salen så att vi skulle själv höra våra tankar. Jag är alltså Marit Feldt-Ranta, jag är finsk riksdagsledamot. Och som sagt, jag har varit med och det där be Sirpa Kähkönen att skriva den här boken Hugo 1918, som är alltså ett mikrohistoriskt verk som berättar en mans historia som har varit i den här grymma fånglägret i Dragsvik i Finland. Och jag är ordförande för Finlands största massgrav som finns i södra Finland i Ekenäs. Men jag är här också av, i egenskap av en finsk kvinna som har en personlig koppling i släktbanden till 1918. Det är så att min farfars far blev arkebuserad som 39-årig fembarnsfar 1918. Och min farfar var då hans äldsta pojke. Han var då 14 år och de fyra andra pojkarna var yngre än det. Och jag är född och uppvuxen på samma lilla ort med 9000 personer och bär på min släktshistoria. Sirpa, det har vi kanske hört om, men din morfars bröder hamnade ju i Sovjetunionen. De blev dömda, inte till döden, men för små saker så att de flydde. Och sen hamnade ju din farfar också där, men det ska vi inte prata mer om. Men däremot, Emily Enkel, din morfar var alltså general och din far var också berörd av detta, så att du har också fått det i det. Men först ska vi prata lite grann om din morfar, alltså generalen Wilhelm Teslef. Han var Finlands första krigsminister. Alltså, det var han som kom efter Mannerheim. Mannerheim stack iväg när han hade vunnit kriget. Och sen fick din morfar ta hand om det som hände. Jo, det stämmer. Det var ju tyvärr så att när min morfar hämtade jägarna från Libaut i Vasa i februari 18, så kom man omedelbart i konflikt med Mannerheim. Och den konflikten utvecklades, beskrivs ganska detaljrikt i min bok, men den berodde då på att Mannerheim egentligen inte ville ha Tysklands hjälp. Och där var ju Wilhelm då av andan åsikt, han förde jägarnas talan. Och konflikten blev väldigt, väldigt allvarlig, men det resultatet faktiskt att vår stora Mannerheim inte någonsin var intresserad av att överhuvudtaget nämna eller låta den tyska hjälpen framstå som någonting avgörande under det här inbördeskriget. Och samma hände ju sen senare, men det var egentligen då som Mannerheim blev föremål för den stora beundran som han nog var värd. Hur som helst, så min morfar blev ju sen på grund av att Mannerheims motstånd mot tyskarna gavs iväg, och min morfar blev då den som tog över som första krigsminister. Och då till min sorg och förfäran för några år sedan gick det upp för mig att han då samtidigt också fick ansvaret för fånglägren. Det har inte varit roligt. Men han noterade ju sin dagbok och han säger att situationen är väldigt svår. Vad ska man göra när hela landet svälter och lider nöd på förnödenheter? Det är någonting som hjälper mig att lite förstå hans situation, men å andra sidan är det ju inte roligt att han hade det ansvaret. Han gjorde också insatser för att förmildra den här situationen genom att
ge initiativ till senaten om att alla fångar fort skulle friges som hade fått en dom på högst 8 år. Nej, som hade fått en dom över 8 år. Nej, på högst 8 år. Högst 8 år. Jo, så att jag har nog förstått att han gjorde sitt bästa. Han var absolut inte en hämndlysten person. Han gör ett mycket som har gjort ett sympatiskt intryck, men situationen var väldigt svår. Och jag vill inte förneka att kanske mer borde ha gjorts. Ja, men sen var det också din far var också i Ekenäs sen. Jo, min far var ju också från ett borgerligt hem och räknade sig till de vita, men han upplevde en fruktansvärda dilemma att se landet då delas i så oförenliga element. Och någonting ville han ändå bidra med. Han var 18 år och han sökte sig då till de vita skyddskårens position i Ekene, nej, utan i det där Vikaris, till det fånglägret där han då hjälpte till med livsmedelsanskaffningen. Men han skriver till sina föräldrar att jag är inte skapt för vad jag får se här. Mm. Och 2 veckor senare var han bort och då upphörde också den verksamheten där. Men han levde med en livslång ångest för en stark polarisering och häftighet och val. Så att han skrev också ännu på sin ålderdom brevväxlar han med Henrik von Wright om detta med framtidsoptimism, där han då polemiserar mot von Wright. Hans livserfarenheter också under andra världskriget kan inte nå fram till en optimism vad mänsklighetens vilja till försoning anbelangar. Mm. Det är ju så att det var ju en jättestark hjältehistoria på vita sidan över det som hände i inbördeskriget. Det har kommit ut massvis med böcker om inbördeskriget nu i år också, och jag har läst flera stycken, och det står ju mycket om det här, hur man firade liksom år efter år. Det byggdes nya minnesmärken, det var stora möten bland de vita när man hela tiden höll den här hjältesagan vid liv. Alltså just såna här, lika mycket på vita sidan, så fick man ju inte vara kritisk. Man skulle liksom, nu har ju kommit många fler historier också om att där hade man också ansvar och skuld. Men det som hände i Ekenäs, det är ju, Sirpa, när man läser Hugo 18, så det att där samlades ju allt. Det fanns ju först flera läger och sen skickades folk till Ekenäs. Det var redan fullt, och det var ju de som kom från vissa läger som redan var så pass undernärda att de hade inga möjligheter att överleva egentligen. Och sen var det också så att man inte ens fick skicka mat dit på länge. Det var liksom helt omöjligt att överleva. Ja, det som jag har lärt mig under de här åren som jag har skrivit om de här sakerna så, och studerat dem och gjort research, så jag har lärt mig så småningom att förstå bägge sidor, eller båda sidorna, och just den här också, de här vita ynglingarna och de här män som sen bara måste ta hand om det här, den här kaotiska situationen. Så jag tror att det här året har betytt
för oss finländare, åtminstone jag tycker så, att vi har sett hela det där året 1918 som en gemensam tragedi. Och jag har också förstått och djupt och känt djup sympati för dem som också har varit på den här vita sidan, att man har levt och upplevt så svåra och förfärliga tider. Och jag tror att också Marit, kanske då när vi arbetade tillsammans för den här boken Hugo, så diskuterade vi ju också de här sakerna ganska ofta, eller hur? Ja, det är faktiskt nu när det har gått 100 år sedan inbördeskriget i Finland. Vi har i Finland haft väldigt mycket tillställningar. Det har publicerats enormt, liksom rekordmånga böcker. Så jag vill här också, genom att tacka Sirpa Kähkönen, så tacka alla författare och historiker som har gjort den här historieskrivningen mer balanserad. Den har varit väldigt obalanserad under det där många, många årtionden. Och jag har haft möjligheten att under det här året, då vi har samarbetat väldigt brett i Finland, där har staten varit med, där har kyrkan varit med, där har varit röda, där har varit vita. Försoningen och en sån här liksom, att stanna upp och tysta, liksom att stanna upp vid den här gemensamma tragiska historien, är kanske det som har präglat det här 100-årsminnesåret i Finland. Och det känns bra. Jag är själv fjärde generationens representant i en sån släkt som det där, som bär på det här. Och jag kan liksom känna igen den här liksom smärtan som du talar om här. Och också det som du försöker beskriva, att det där dina förfäder har haft då. Det som jag själv har väldigt mycket liksom tänkt på, jag har mycket tänkt på att det är viktigt att den här historieskrivningen, att det inte bara liksom går i folkmun och i släkttradition vidare, utan att det finns också kall fakta, att det finns liksom historiska liksom sanningar att vi kan lita på, att det är sant. Det är väldigt viktigt ju längre fram vi kommer i historien. Och en sån här, ett område som jag tycker att det där är viktigt att vi framöver ännu tittar djupare i, så det är att det där, hur de människor som till exempel tänker på det här min farfars fru, alltså änka, som blev ensam på en liten ort med 5 små pojkar och fostra upp de där pojkarna på en liten ort i Karis. Just där som det begav sig. Att hur var livet? Hur kan man växa upp som ett barn liksom till en hel människa? Och jag har läst en intervju där min farfar som 14-årig sa då jag var 14 år och vi var ute på en potatisåker och lyfte potatis. Och så fick vi budet att pappa har blivit arkebuserad. Och den dagen var det väldigt tungt att jobba. Och det här tycker jag liksom att det är viktigt att vi liksom, som folk liksom går igenom att det där huvudförhållanden. Men också liksom att hur gjorde vi det? Att vi lyckades som en nation försonas och liksom bygga upp samhället tillsammans. Och det där. Och det tycker jag att det är viktigt att vi också går igenom. Inte bara de här liksom grymheterna 1918 och på de här fånglägren. Det är enormt viktigt. Men också de här liksom sociala förhållanden i de här små samfunden och i de här familjerna. Så det hoppas jag att vi ännu kan titta djupare på. Jag har ju läst och följt med det som har skrivits i Finland under det här året. Och jag kan också säga att i början då, det var väldigt mycket, du Silva också var inne på det här, varför det blev krig, det som hände innan kriget, de här stora motsättningarna och att samhället redan var delad, hatpropagandan som fanns då, det kan vi känna igen idag. Det finns ju liknande rörelser. Det finns så många sorters olika sanningar nu. Jo, jag tycker det är väldigt bra att man också tar fram den här bakgrunden. Men det som nog som är omöjligt att förstå och försona sig med är ju de övergrepp som gjordes och den oresonliga
ofattbara hemlyssnaden som sen vaknar på den vita sidan. Det kan man ju inte annat än fördöma. Det finns ingen ursäkt, det finns ingen förklaring annat än människans galenskap. Och det enda som är viktigt, som ni också har fört fram, är ju det att man ser det här i vitögat och är beredd att erkänna att så här var det. Jag har en väninna som först på 90-talet, i samma ålder som jag, fick veta att hennes mor eller farföräldrar hade blivit arkebuserad. Och den grejen av hennes släkt var totalt giltigen. Och det, jag såg henne gråta inför publik över detta fruktansvärda, att liksom inte en del av ens bakgrund har någonsin erkänts. Så det är nog fortfarande väldigt, väldigt traumatiskt. Men försoning kan man väl inte tala om annat än i den bemärkelsen att man måste se sanningen i vitögat och ta lärdom och också tänka på det som händer idag. Hur i Herrans namn ska vi komma över det? Jag har med mig en bok från årets satsning från Suomen kirjallisuuden seura och Svenska litteratursällskapet. Det är en skolbok för gymnastik, vad heter det, gymnasier. Och den alltså, det är fullständigt oförblommerat. Det är minnen som får håret att resa sig, och det är för gymnasister en jättefin bok som har fått mycket pris och uppmärksamhet också. Ja, men om vi går tillbaka till Ekenäs, det är ju klart att det fanns väldigt mycket grymhet, det fanns ondska, men det fanns också okunskap. Det hände mycket som man inte alls hade behövt hända om man hade förstått att sköta om saker bättre. Det är svårt att förstå varför man inte fick skicka mat dit. Sen var det ju så att mycket av den maten också försvann. Den kom aldrig till dem som den var avsedd för. Men det fanns ju sjukdomar. Sirpa, du berättade ju om den här tredje dagars frossa som då, jag läste alldeles nyss, att det fortfarande fanns under fortsättningskriget. Det fanns i Finland. Alltså det var någonting som man inte kände till. Det är någon slags malaria som man blir biten av löss. Ja. Alltså, det var bara att också det att situationen var så kaotisk. Man visste ju inte alls vad man borde, alltså i stort sett visste man inte vad man borde göra med de här massor av fångarna. Och sen fanns det ju, det fanns de här gamla garnisoner som ryskarna hade lämnat, och man började sen koncentrera människor till exempel just i Ekenäs och sen Hennala i Lahtis. Och det, alltså situationen var så svår. Just nu är det så svårt att tala om det här. Då du är här och jag vill inte, liksom, jag vill inte att du ska känna någon slags skuld eller känna dig ansvarig för det här, för att det är du inte. Och sen också det att de röda gjorde också förfärliga saker. Till exempel, jag har skrivit en pjäs om Helsingfors 1918, och de mördade ju unga män på måfå där i Helsingfors, och jag kan liksom förstå varför det blev så, att sen blev man så hämndlysten. Att bara det att sen en vän till mig berättade att hans mormor hade sen senare berättat att hon var så arg, så hämndlysten, och ville bara att alla de här röda skulle utplånas. Just det. Men att sen
tyckte hon, eller började hon tänka på ett annat sätt sen när hon såg de här män som kom från Sveaborg och gick på Salutorget i Helsingfors, och de var liksom gående benrangel bara. Så det där, då började hon inse att det är inte rätt att hämnas på det här sättet. Men att just nu är det, jag medger att det är så svårt, jag ser att du har lidit. Nej, det är inte, nej, det är inte på det sättet. Nej, men jag måste. Nej, naturligtvis har det varit en bra kunskap för mig. Lite reklam om ni läser min bok och Generalens dotter, så förstår ni kanske att jag är stolt över min morfar. Han hade inte så mycket val. Han hade ju en fruktansvärd uppgift. Han skulle bygga upp armén också. Och värnplikten och allt det. Det är ingen fara. Men det är farligt. Jag vill säga, alltså han var inte den som förordade arkebuseringar. Nej. Det var han ju definitivt inte. Men han fick ett ansvar som han helst inte skulle haft. Ja, men det är farligt att känna den här stora medkänslan, därför att jag har ju nedärvt bara liksom ett brinnande hat för allt det som var vit. Och det har varit mitt bränsle, och jag har skrivit och studerat och gjort research och allt möjligt för att jag hade det där hatet. Och nu har jag inte hatet alls, jag har bara en så djup sorg över det som hände. Bara sorg. Och det förstår vi väl alla. Att det är sen det. Men det är ju också terapeutiskt att hamna i sorgen. För att inte kan man hata. För det är inte mitt hat. Utan det är andra människors hat. Precis. Tack Sirpa. Det som både Sirpa och Emily här säger, så det är väldigt viktigt. Det är väldigt personligt för alla. Därför är det också väldigt viktigt att det finns information. Därför är det viktigt att till exempel att vi har rest ett minnesmärke vid garnisonen där över 3000 män som har omkommit, som har dött på den här grymma lägret. Jag har fått se i egenskap av ordförande för den här minnesmärkesföreningen hur viktigt det är för människor att komma dit och se sin anhörigas namn graverat på den stenen. Att människan har en värdig grav och det där. Och jag tror att det är väldigt viktigt för oss alla att vi vet varifrån vi kommer, vem vi är och vad som på riktigt har hänt. Och jag har i år faktiskt, i och med att jag har haft det här uppdraget som ordförande för det här massgravet, och tänkt väldigt mycket på min släkts historia, och alla mina släktingar har dött. Jag har vetat dock liksom att det har hänt i familjen och i släkten. Men i år fick jag av slumpen av en journalist veta att den här min farfars far, som då arkebuserades som 39-årig man 1918, att han i tiderna i sin barndom som 7-åring såldes på en fattig auktion tillsammans med sin 9-åriga bror. Det visste jag inte. Jag visste ingenting om honom, liksom bara att han liksom arkebuserades 1918. Och det har varit en jättestark upplevelse att jag fick reda på att han såldes som ett 7-årigt barn. Och jag är nu 50-årig kvinna, och när jag tänker att när jag var 20 år så fick jag börja i en gratis grundskola i Finland som var för alla barn, också för oss som på många sätt var fattiga. Och då tänkte jag liksom att det var på något sätt, trots att det var en jätteledsam liksom historia, så var det också en liksom nådig och hoppingivande historia om att hur vårt samhälle har gått framåt. Och då har jag firat stort i år att jag har fyllt 50, och jag har tänkt väldigt mycket på det här min farfars far, för att det där tänka att jag måste ju värna om livet som han drömde om att någon gång skulle hända. Jag hann ju fylla 70 innan jag började fundera
på vad det var som hade hänt. Varför berättade min mamma aldrig om sin egen mamma som dog redan innan jag föddes? Men det var hennes mamma som arkebuserades och hon själv fick åka. Hon fick ta gårdens häst och åka till den här platsen. Hon trodde att hon skulle hitta sin mor. Nej, hon hittade sin mor i massgraven. Och det har ju liksom, jag har inte förrän i år förstått hur mycket det har betytt i min familjs historia. Men det är en sak som jag vill ta upp som jag själv då, när alla de här böckerna som jag läst och alla undersökningar och allt, som jag har svårast att liksom försonas med, det är finska rättskipningen. Att de röda verkligen ställdes till svars, de dömdes, de fick lida, men de vita, de fick amnesti och det har man aldrig någonsin gått till botten med. Men nu i Finland så gör man ju inte så, men man har liksom, finska rättskipningen har ju varit väldigt bristfällig här, det fortsatte ju också då på 30-talet, så att det har tagit lång tid innan man i Finland verkligen har kommit just dit att man liksom ser människor har samma värde. Man hade inte samma värde då. Ja, men att sen det är också så att man kan ju inte nu be om ursäkta och liksom de som har missbehandlats eller de som har lidit, så de har nu gått bort. Och det är nästan så, som en präst som jag talade med, vi hade ett litet evenemang i Kuopio och talade just också om inbördeskriget och kyrkans roll i det och allt möjligt, så sa han att emeritus ärkebiskopen Kari Mäkinen hade talat i ett kyrkans inre möte och sagt att det är ju så att vi måste inte bara döma dem som agerade fel då i förflutna tider, utan man måste se ut ur fönstret och tänka vad vi inte ser nu. Att vi måste också inse det. Och också det att han har hört till en släkt som det fanns rödgardister i. Hans morfar eller farfar var rödgardist, emeritus ärkebiskopens morfar eller farfar. Och det där han sa i Ekenäs i sitt fina tal i juni, att hans kors väger denna dag hemskt mycket, att den är tung att bära. Så det där, vi har ju alla begått fel, det är så. Och sen bara att leva vidare och nu försöka se det som vi inte ser, det är väl det bästa just nu. Och det är att vi har ett rättssystem som gör att alla bedöms på samma grunder för vad de har gjort och inte enligt att de är vita eller röda, utan alla bedöms likvärdigt. Hoppas det. Och ännu om ni vill läsa emeritus ärkebiskop Kari Mäkinens eller Sirpa Kähkönens fina tal på ett nationellt minnestillställning som vi höll i juni i Dragsvik i Ekenäs, så finns de på webbsidan www.tammisaari1918.com. Och det där. Och också på den här minnestillställningen, kanske det passar bra här som slut, så publicerar vi en platta som minne för det här 100-årsminnesåret. Och på den plattan står det att viktigare än det vi minns är det vi inte får glömma.